En dag sitter Anna och ritar. Hon ritar hus och gubbar och lejon och hästar. Sen försöker hon rita en cykel. Det är svårt. Det blir ingen cykel. Nu då? Nej. Det är långa farbron som knackar på fönstret. Ska du följa mig till stan och köpa lökar? Undrar han. Jag tycker inte så mycket om lök, säger Anna. Det är inte lök som man äter. Jag ska köpa blomsterlökar som det blir fina blommor av. Ja, då följer jag med, säger Anna. Anna tar på sig regnrock och regnmössa. Paraplyet får följa med, för det är riktigt höstväder ute. Löven virvlar runt. Solen håller på att gå ned. Det blir mörkare. Långa farbron sätter Anna på hatten. Kan du inte köpa en liten cykel till mig när du ändå ska handla lökar? Säger Anna. Jag kan väl inte ge dig en cykel när det inte finns cykelvägar att köra på? Säger långa farbron. Jag kan åka cykel i mitt hus. Men det tycker inte långa farbron är bra. Det blir för trångt i huset och på gatorna finns det farliga bilar. Bilarna ser mig när jag cyklar, säger Anna. Ja, men du ser kanske inte dem, säger långa farbron. För han vet att barn inte har såna ögon så de ser att cykla i trafiken. Minst 11-12 år ska man vara för att cykla på gator. Just då känner långa farbron något som stöter emot hans tå. Oj! Vad är det på min tå? Titta! En moped körde rätt på mig. Kan du inte skaffa dig reflexer så det syns? Säger pojken argt. Anna, du! Jag har faktiskt glömt reflexer. Har du reflexer? Men Anna har bara reflexer på stövlarna. Och de syns ju så dåligt när hon sitter på hatten. Det här är inte bra, säger långa farbror. Vi får gå bredvid vägen. Titta där! En liten tant utan reflexer. Och där kommer en bil. Bilen ser henne inte. Ja, jag ser henne inte heller, säger Anna. Håll i dig! Säger långa farbror och böjer sig ner och lyfter upp tanten i luften. Hoppsan, damen lilla! Det är nog bäst att sitta på min hatt ett slag. Men tanten vill ner och skriker. Släpp ner mig, släpp ner mig, säger jag. Vad menar ni med? Man måste ha reflexer, säger långa farbror. Jag som är så stor borde väl synas ändå, säger tanten. Släpp ner mig! Titta ner istället. Där cyklar en som varken har lampa fram eller bak. Och inga reflexer har han heller. Upp med honom innan han blir överkörd. När långa farbron lyfter upp cyklisten fortsätter han att trampa i luften. Men så blir han både rädd och förvånad och skriker. Oj, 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 oj! Släpp ner mig! Du måste ha lys och reflexer, vet du väl, säger Anna. Du blir överkörd annars. Men lampan gick just sönder. Jag ska laga den när jag kommer hem. Oj, vad högt! Jag vill ner! Ja, jag vill ner! Jaså, du vill ner, säger långa farbror. Jaha, du ska väl få som du vill då. Men titta först på ljusen som närmar sig där borta. Nu håller jag dig i nypan här på vägen. Men då blir mannen rädd. Det är ju en bil som kommer, ropar han. Just det, säger långa farbror. Du ser bilen för den har lyktor. Men bilen ser inte dig, för du har varken reflex eller lyktor. Nu kommer bilen och mannen skriker. Hjälp, den kör på mig. Men i sista stund lyfter långa farbror upp mannen och hans cykel i luften igen. Fattar du nu att den som kör bilen inte ser dig?
Allt ser bara grått och svart ut på vägen. Ja, jag trodde då aldrig, säger mannen. Och den lilla damen är alldeles förskräckt. Nu går vi till stan och köper reflexer, allihop. Inne i stan får Anna två reflexer fram. På ryggen får hon ett stort A. Långa farbrorn sätter reflexbrickor i fickorna och inuti byxbenen klistrar han fast reflexer. Nu när det är mörkt viker han upp byxbenen och då lyser det när billjuset kommer på honom. Mannen med cykeln lagar lyktorna och torkar av glaset med en trasa. Han vill ha reflexer fastklämda längst ner på rocken han. Damen som gick sätter reflexer på väskan och runt ärmarna. Nu ska vi se om du känner igen dem när de går på vägen. Där åker cyklisten och där går damen och där går långa farbrorn med lilla Anna. Inte förrän långa farbrorn och Anna kommer hem märker de att de alldeles har glömt bort att de skulle köpa något. Minns du vad det var? Ja, just det. Lökar som det skulle bli blommor av. Och Anna fick ingen cykel. Men nu